Jag är akklimatiserad. Det kallas för att bli habituerad, to make it a habit. Jag har ingen som helst stresshormon kvar. Jag har slutat utsöndra kortisol, adrenalin och noradrenalin. Jag svettas inte. Jag är som en genmanipulerad programledare. Det är det här de har velat komma fram till. Format dig. Typisk EU-standard. Ja, fast jag är lite för lång. Och det precis, min redaktör sa att en biverkning är att jag fortfarande växer. Rubriken kommer här. Kommer här. Eller här. Eller där. Den här är ju riktigt svår. Det är svår. Ja, ni får 15 000. Tack och gilla.